Alltså jag svär, nu får ni prata lite grann. Det var det så jag som är vaken. Hallå? Hallå? Jag bara, hallå? Alltså jag skrattar bara för att jag inte på Aldrig. Så får jag helt ljus här. Johanna, det så går, jag sover. men det går inte att se någonting. Det är så too dark. Vänta. Så testar vi din mobil. Va? Vilken? Oh, too dark. Vad fan, satanes varkales. Det går inte. Alltså Tova. Tova. Alltså det är bara jag som är vaken här. Vad är det? Ja, men vad är det för något? Men han är fan start. Vänta, jag måste kolla vart kameraknapparna. Där är det. Kapachika. Alltså, man blir så blind av alla dina himla lampor. Allting och så. Så jävla chalas nu ska jag fixa. Så. Så. Där. Ja. Ska vi vakna till lite grann, Tova? Ska vi gå över till Tova? Alltså man blir blind av den där slutar. Så jag vet inte så vad jag ser någonting. Nu, där är Johanna. Du måste se dina tänder. Jag så vid Tova. Och det här ska jag också. Alltså jag ska bläddra lite som det är som Barbie-teckar och lite allt möjligt. Alltså ni får ni väl vakna till lite grann. Jag vet att du kollar på min sms så. Pappa, det ska se om man kan se någon här ute. Nej, det går inte. Det lilla hålet. Inte sådana fingrar vi tar kameran. Gick det gott där? Kom och kika. Det går inte. Alltså ofta är alla så tjockt trötta jag. Gillisbir. Alltså, på mig det är så där Afrika. Så ganja. Ganja restaurant. Alltså fett dåligt ljus, ja. Man kan inte se så på långt håll. Man måste gå så här. Alltså det räcker. Ni ser så här blinda. Så är det. Ofta är det som är så fel. Ja. Ditt öra. Dina ögon. Aj, min mage. Jag vet inte vad så är. Nej, jag vet inte vad man ser mig just nu. Så jag ser ut helt osminkat vad man ser mig. Darkness. Okej. Det är hos mig. Och Mannen är på sov just nu som ni ser här. Helt. Jag sitter helt ensam här. Vaken och vet inte vad jag ska göra. Så. Ja. Kan nog fan säga det. Ska dricka lite vatten. Oops, där gick kameran i konkurs. Sådär, nu kommer det upp. Seriöst. Alltså gud vad osociala alla är mot mig. Jag är liksom själv i mörkret. De måste Jag vet att mina vilka med död och åldern. Ja, men det är bara för att den låter mobilen så ifall den där. Ja. Alltså man hör så afrikaner skrikande. Så pappa ditt. Så tjubovas.
Ja, men hej då. Sov gott där borta och Ha en trevlig kväll.